Åh oh, jävlar vad brant det blev. Det känns, där var det ju ganska varmt. Ja, blev det kallare snabbt eller? Nej då. Nej då. Kom igen nu Anders! Åh fy fan vad nice! Åh, vad fan skönt! Vi simmar över till Anders, vi har inte någon party. Ut till Åsson.